Låt oss nu först besöka det fantastiska Virtual Reality-labbet och sedan Aerosol-labbet. Virtual Reality Lab är en del av institutionen för designvetenskaper och vi sysslar med en hel del olika typer av visualiseringsprojekt. Det kan vara allt från att visualisera en arkeologisk utgrävning eller en historisk miljö eller att man visualiserar framtiden och kanske tittar på en framtida byggnad eller en framtida utemiljö. Vi ska se Pompeji här. Och där är det ju en 3D-skanning som har gjorts på stället i Pompeji tillsammans med institutionen för arkeologi och humanistlabbet. Ta ett djupt andetag. Andas in och tänk på vad du har i lungan. Och andas ut. Ja visst, det var luft förstås. Syre, kväve och sånt. Men det fanns också något annat. I varje kubikcentimeter du andas in finns tusentals små partiklar. De här partiklarna tittar vi på här på Aerosol-labbet vid designvetenskaper. Partiklar finns överallt. Och ingenstans på jorden är luften partikelfri eller har någonsin varit. Om du andas in igen så kan du fundera på hur många partiklar som hamnar i dina lungor. Ja, vi andas faktiskt in i genomsnitt 100 miljarder partiklar varje dag. Många av dem andas vi ut igen, men de minsta partiklarna kan följa med luften hela vägen ner till de mest känsliga delarna av lungan och stanna kvar där. Och vi vet inte om det är partikelns form, dess storlek, dess kemiska sammansättning eller någon annan egenskap som skulle kunna orsaka skada. För att kunna ta reda på det här så arbetar vi tillsammans med medicinska forskare. Vi placerar försökspersoner, frivilliga, i en välkontrollerad kammare och låter dem andas in normala halter av vanliga partikeltyper. Till exempel sådana som bildas av saker vi gör hemma. Partiklar som vi redan innan tagit reda på allting om. Vi försöker sedan hitta någon effekt hos de här personerna. Kanske bara en ändring i mängden av ett litet protein som berättar att det är en inflammation på gång. Eller en förändring i hjärtrytm. Någonting som talar om för oss att det fanns något hos just den här partikeltypen som fick kroppen att reagera. Genom att sedan prova oss igenom flera olika typer av partiklar på det här sättet så kommer vi att kunna förstå vilka egenskaper som gör att somliga partiklar är farligare än andra. Den här kunskapen är mycket viktig, till exempel när myndigheterna ska sätta gränser för vad som är hälsosamt att andas in.